Vitrani. Kucka där. Och där. Vad fan med. Och där. Ja, ah, där kommer en liten. Hur många vita skulle vi vara idag? Han är inte här heller. Han är inte. Nej, det står på lampen där borta. Jag kommer inte ihåg. Men Loge borta och han var svart och Markson är borta. Ja, precis. Ja, okej. Är du med? Det ska vara lite hårdare fast. Ja, nej, kör på den! Han är skitduktig.
Man ser att han alltså övat sig på att ta emot musikerna hela tiden överallt i sig. Nu ska jag försöka med mina skridskor, för det går lättare. Ja. Nej. Ja, jo. Ja, vi kör. Hårda kuckar. Ja, de där är sköna att få på sig. Inget emellan. Ja. Vad svårt alltså. Precis. Många har du någon ute? Där du har, ja. Och det är nog en till då. Vi ska skjuta med den då. Ja, det är ju någon som inte längre under det. Skridskorna känns mycket bättre, men någon som igen går tillbaka. Vad sa du? Skridskorna känns mycket bättre, men jag är en barn som har varit lite. Ja, Fan, varför hamnar jag alltid i laget där det är minst punkt hela tiden? Det är för att du tillhör en av de som ska klara. Ja, men det gör jag inte. Det är det som är problemet. Håkan, jag byter med dig då, Håkan. Ja, kör länge. Vi börjar. Vilka backar är du, jag, du? Nej, till igen. Jag är med till igen. Det gör jag. Ja, kör du. Räck inte då. Ja, då kör vi då. Är inte vänster eller höger? Ja, det är mycket så. Här kommer det inte bli. Ja, kör vi då. Bra! Bra Vita! Thank you.
Ja. Bra Vita. Åh, vilket spel vi har. Vita. Åh. Det är riktigt bra. Det är det funka? I de dagen. Ja. Bra, fan vad det går det. Ska det ju mitt där. Nej, men det var bra. Det var väl. Nej, det får jag åka puckarna på. Det är så. Ja då, kör för den! Jajamensan, det hör till! Bra Vita! Härligt Vita! Bra skog!